Så, tjena fans, mitt namn är Emil och välkommen ska vara till en ny video. Så att helt enkelt idag ska vi bara snacka om lite så här olika saker. Vi ska snacka om typ, jag tycker om att skolan har börjat, vilket såklart, ja, det suger. Nej, men jag tänkte så här svara på lite frågor idag, en Q&A idag. Och sen snacka om lite så här skolan och lite uppdateringar så att vi drar igång. Men jag tycker helt enkelt att vi börjar med att snacka om skolan. Och det är då så här att nu senaste, eller första två veckorna, eller tre, fan vet jag. Så helt enkelt redan haft två stycken som prov, liksom så här testdiagnos eller vad man ska säga. Alltså, typ som vi har haft en mattediagnos och läsförståelse prov i svenska. Och mattediagnosen var då i tyska. Så att fan riktigt svårt alltså, men ja. Alltså första två veckorna så kommer inte ha prov eller någonting tycker jag. Men det hade vi helt enkelt för att skolan suger. Men alltså det kommer bli så här att jag inte kommer kunna spela nu lika mycket såklart. Och sen har jag lite tappat lite lust till att spela lite grann. Så ja, det kommer väl bli lite mindre så här typ videor nu när man kommer många läxor, börjar åttan. Det blir liksom mycket prov och skit. Annars så blir det väl normalt. Kanske på helgerna kommer vi kunna spela in ganska mycket. Förhoppningsvis idag är det idag lördags. Idag ska jag spela lite CSGO, lite Minecraft, lite GTA och lite allting sånt där. Så att vi får hypa till det helt enkelt. Men vi drar igång med några frågor helt enkelt. Så nu vet ni hur det ligger till med skolan, vad jag tycker. Och att ni måste ju förstå att jag kommer inte kunna lägga upp lika mycket nu när det väl är skola som drar igång. Men vi kör igång med några frågor. Ja, fuck, video, ja, yeah, just det, jag håller på att snappa lite grann. I alla fall, vi börjar med frågorna. Så att vi tar och börjar med fråga helt enkelt. Fuck, vi tar och börjar med fråga helt enkelt. Gibson HD skriver helt enkelt, kan du göra en tillsätta video? Och för, visst, jag kan göra en tillsätta video, alltså det är som inget mycket som har ändrat. Jag har faktiskt skaffat till skärm som är där, förut, min andra skärm som ni såg förut, där. Och sen har vi gjort om mitt rum, så att ja. Jag kan göra tillsätta videos av typ 2015, D3, 3037 setup, så jag gör det. Lexor Smiley skriver helt enkelt rank på CS och jag är fortfarande Lem Legendary Eel Master, den ranken. Och det suger, för jag har varit nära på att ranka upp Supreme jättemånga gånger, men så har man losat, lirar med någon bro som inte är jättebra, men man vill som lirar med för att ha lite skoj. Och så losar man ett game där, alltså rankar man inte upp så det suger, så jag är fortfarande lämna. Alex3_ skriver, svara Emil och nej. Och till Q&A, kan du göra en voltvideo? Alltså, voltvideo, va? Alltså så här typ att jag visar vad jag kan på mark och skit eller? Visst, kanske. Kamonen skriver, har du någonsin tappat din blue snowball? Och ja, minst 1000 gånger, minst. Kit Cake, vad säger dina kompisar om att du gör YouTube? De säger inte så mycket, jag tror de inte bryr sig så jättemycket helt enkelt. Jag tror de mest tycker att det är coolt. Jag menar, fråga dem, alltså, jag vet inte. Ja, det är mitt svar. Juke, snedstreck MCSK skrev, jag såg dig på Pita Havsbad för en vecka sedan. Och jag är ganska garanterad att på en vecka sedan var inte jag på Pita Havsbad, så att nej. XNerfyPP skriver, varför började du med YouTube? Jag började nog med YouTube för att jag tyckte det var kul liksom, att se på YouTube. Jag såg på de här Duel Games, kör Hunger Games. Och jag tyckte det var hur coolt som helst. Så jag typ bara, fuck, jag måste börja. Och det gjorde jag. Så det där var helt enkelt videon för idag. Men jag vill bara, det här var mest som bara uppdatera. Bara shit, jag kommer inte kunna vara lika aktiv som förut. Men, skitsamma, jag är aktiv ändå. Nej men, ni måste ju förstå att ni inte kommer lika aktiv nu som jag började. Men ni får bra på att flytta till nästa video, då blir det säkert Minecraft eller GTA eller CS. Alla, ja. Woho!